1981 debuterade jag i landslaget. Det var ju ni som hade hand om det då. Kommer du ihåg något speciellt från den tiden, eller? Det var ju ett härligt Göteborgsgäng som var med då, och där du var väl ledande lite assistans av Torbjörn. Det var många sådana här skämt som ni tyckte, besvärligheter tyckte du ville hela. Och när ni satte upp en hink ovanför dörren när Lavman kom och hälsade på oss er, det var ju ett typexempel på sånt här. Att kallingarna försvann till höger och vänster och allt annat. Ja, det måste hända något. Välkomna till Game Day med Glenn. Häng med nu så rullar vi vidare i fotbollssverige. Oh boy, vilket vackert väder. Solen skiner idag. Peps Persson. Och vi är på väg faktiskt till hans födelsestad. Den skånska idyllen Pärlan, Helsingborg. Vi ska hänga med mig inför ett riktigt klassikermöte i premiäromgången i Superettan. Det är mellan Helsingborg och Öster. Det kommer att bli fotbollsfest utöver det vanliga. Yes! Du, varför blev du helsingborgare? Född helsingborgare. I modersmjölken ammar jag Helsingborg. Så det är bara så. Knappa 4 kilometer skiljer danska Helsingör mot svenska Helsingborg. Ha det dejligt, Danmark! Med sin historia från vikingatiden är Helsingborg en av Nordens äldsta städer. Staden har tillhört Sverige sedan freden i Roskilde 1658. Den tar vi 4. Jag tar 5. Swisha, eller? Ja. Är det så enkelt? Du skriver under också. Nu stöttar du HFs ungdomar. Ja, jag misstänkte att det var något sånt. På anrika fotbollsarenan Olympia spelar Helsingborgs IF. En svensk storklubb med 5 SM-guld på meritlistan. Och ett av de få svenska lag som spelat i Champions League. Nu är läget inte lika muntet. För efter degraderingen från allsvenskan förra säsongen spelar HIF åter i Superettan. Det är ett gammalt storlag ni möter, Öster. Okej, okay. Men vi är också ett gammalt storlag. Det gäller bara att gå upp igen nu, eller? Ja, precis. Ja, ja. Du Henke, vet du vad det viktigaste som var för mig när jag köpte nya fotbollsskor? Det var att de passar bra. Den är loko, eller? Någon som levt med och för klubben i flera decennier är mannen som, med god hjälp från just Henke Larsson, ledde Helsingborgs IF från dåvarande division 3 upp till allsvenskan 1993. Tränarlegendaren Bosse Nilsson. Heja Helsingborg! 1987 så tog ju du över Helsingborg. Och sen var det allsvenskan 93, va? Stämmer. Hur borra åt och fixa till det på så förhållandevis kort tid? Ja, det var inte så enkelt i sig, men det hade gått så dåligt så kraven var så låga. Så jag fick tid på mig i början. Och vi förlorade bland annat mot ett konstigt lag för Göteborg som heter Varta. Borta uppe i Göteborg. Och vi åkte på E6 fram och tillbaka under första året. Vi blev 4 i serien. Men normalt sett hade man blivit sparkad då. Men vi fick tid att jobba och bygga upp unga egna spelare. Växte sig starka och vi fick hade ett bra samarbete med Malmö FF. Fick in lite spelare där nere som träckte till Lino Borgero från Öster, Anders Jönsson från Malmö FF och så vidare. Framförallt för tid. Det tycker jag är signum för många klubbar idag, att man sparkar tränare för tidigt och ger dem tid. Och man nu tror på tränaren, man väljer rätt tränare, det är det första. Men sen ger dem tid, så då blir det resultat. Bosse Nilsson dammsög ju hela södra Sverige från Kalmar till Halmstad på alla talanger och hjälpte till att få upp Helsingborg i allsvenskan. Tack så mycket. Inga problem. Vad är den största händelsen som har hänt med Helsingborg så länge du har sett dem? När vi gick upp i allsvenskan 92 borta mot Sundsvall. Var du där uppe då eller? Absolut. Och flygplanet ner, jag var inte gammal. Mottagningen på knutpunkten, allting. Det är det största. Vad kommer du ihåg mest av den här kvalmatchen 92 mot IFK Sundsvall? Ja, det har jag många minnen. För det var hemma borta. Vi vann hemma med 3-0. Vi hade ett utmärkt utgångsläge. Sen skulle vi upp och spela avgörande i november.
Det snöade och var minusgrader. Det var svåra förutsättningar, dålig plan och allt detta. Men vi fick tidigt ledningsmål och sen så vann det på. Vi vann med 6-2 och sen flög vi hem direkt till Marina Plaza här och firade på knutpunkten. Fantastisk stämning. Alltså, folket hade verkligen väntat på detta att det skulle upp. Så att det var en rysare. Hur kommer det sig att du blev HIF-are? Bor i Helsingborg och har då alltså spelat när man var knatt och lite så här. Sen så gick jag till varvet Landskrona Boys och så spelade jag lite där i Allsvenskan där lite så. Spelade du med Landskrona Boys i Allsvenskan? Ja, med Kronqvist och... Med Klasse och gänget där. Då. Så ni var två utvisningar i den matchen då? Ja, både jag och Puskas. HIF är alltid, det är alltid så. Det är något speciellt, men... Idag är det jag har gått tänkt på det sen i morse, så det är underbart. Du hade ju en gubbe som var i början av sin karriär där, en snubbe med rastafläter, Henke Larsson. Hur var ditt första, din första tid med honom? Ja, jag försökte få honom in i klubben tidigare när han kom, va? Men han var faktiskt 21 år när han kom in i HIF. Han spelade innebandy. Han sov länge på morgnarna, han jobbar på Viskans fritidshem. Han satsade inte på idrotten på det sättet som jag tyckte man skulle göra. Jag sökte övertyga honom. Och till slut så, andra året, så sa jag till, om du inte orkar gå upp till Olympia så ska jag skaffa dig en cykel. Ja, för djävulen, jag kommer med låda. Så han var uppe och tränade ett par gånger, sen var ju alla sålda direkt. Va? Och han debuterade i första året i Superettan då kan man säga. Och, gjorde mål uppe i Halmstad och i maj månad så spelade han första U21-landskampen. Och sen så debuterade han i september i A-landskampen. Enorm talang. Fantastiskt, roligt. När kände du att han skulle bli så ruggigt bra som han blev till slut? Han tänkte fotboll hela tiden. Han, framförallt var en jättebra lagspelare utöver. Det var en fantastisk sinne för att göra mål. Mål med huvudet och med fötterna. Så att, det räcker inte att vara i Sverige utan du kommer ut i utlandet. Och det kom han ju redan 1994 när han började i Feyenoord. Man hade ingen svacka under den tiden som du hade det? Nej. Det var bara rätt upp? Bara rätt upp. Men nu kör tjänster nu när de har blivit degraderade. Degraderade säger man till Superettan. Ja, jag tycker inte det spelar någon roll. Det spelar ingen roll. Nej, men jag snackar med lite folk runt om på stan idag. Att det verkar ju bli ganska mycket folk alltså. Ja, det gör det. Det kommer 10 000. Ja, under 10 blir det inte. Nej. Det spelar ingen roll alltså. Det är, man vill se HIF. Fan vad gött det var att träffa Bosse igen. Han är en underbar person. Och så spännande med HIF. Nu är det premiärdags. Nu går vi. Ha det gött.